Den är inbjudan. Nej! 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 Yes! Fan! Yes! Yes! Chappers och Star, välkomna till Mördarlabyrinten på nästa nivå. Yay! Ja, det är fan nice. Okej, med mig har jag Moses eller Oliver som han var med i min förra video. Och det går ut på att vi ska gå in och mörda varandra i den här labyrinten. Och det vapnet jag ska ha är det här. Ska jag ha... Ja, det här. Okej, Moses, du har tre... Reglerna är lätta, man måste vara i first person. Ja. Jag gillar när man går så är det first person, det är så himla annorlunda. Ja, man ser så askonstigt ut. Men räkna till 10. Ja, du har 10 sekunder att komma hit in innan jag... Okej. 1, 2, 3, 4, 5. Nej, jag kan inte räkna. 6, 7, 8, 9, 10. Här kommer jag. Nej, nej, nej. Var är du? Nej, nej, nej. This is scary. Detta är skitligt. Och jag har stängt, och som ni ser har vi stängt av minimappen så inte vi kan hitta varandra lika lätt. Det är det som gör det mycket mer verkligt och roligare. Se, ja. Alltså, för att läsa den när man skulle starta på en. Nej, här går det inte. Ja. Okej, vi fortsätter. Jag är trappad. Var är du någonstans? Ingen. Jag börjar bli lite nervös. Vem är det här? Nej, jag har inte sett det igen. Åh, nu vart jag med yxan, sådär. Vad är du? Jag vet inte. Inte jag heller. Vad är du, Moses eller Oliver? Jag ska mörda dig. Vad är du? Om inte du mördar mig först. Vänta. Jag hör dina fotsteg! Ah! Nej! Vad tog du vägen? Jag ser det inte. Nej, vad tog du vägen? Okej, alltså, du måste döda mig. Jag vet. Okej. Nej, alltså det försvann. Jag kan inte hitta dig. Jag stannade och försökte lista efter dina fotspår. Nej, men nej, vad är det här? Åh, där! Hush this! Alltså... Hjälp! Nej, vad tog du vägen? Nej, vad är det någonstans? Nej, jag tappar bort dig. I lost you. Fan, jag är trappad. Om du är trappad, då vet jag typ ungefär vad det är någonstans. Du vet hur många ställen man kan bli trappad på? Nej, jo. Det finns många. Det finns för kanten och sen finns det mitt i labyrinten. Alltså, det är faktiskt bästa minigamet, liksom. Ja. Vad är det? Jag hör dig! Nej! Återvänskaren. Åh, jag tror jag vet vad det är. Nej, jag hör inte dig. Var är du? Vad fan är du? Nej! I have lost you. Och sen efter... Om det går till exempel kanske 5 minuter till. Då får man ha en pistol. Ja. Alltså man klarar sig i en viss tid. Vänta, jag hör fotspår. Nej, jag hör ingenting. Och kika, jag fick den inbjudan. Nej! 20! Yes! Fan! Yes! Yes! Okay, my turn! All right, my turn! Ja. 1. Ah! 2. Det kommer bli läskigt. 3. 4. 5. 6. 8, 9, 10. Så. Man ska ju gå i så här stealth mode så inte man hör. Fast då blir man mycket segare. Ja. Åh nej, återvänskaren. Alltså när man med yxan, om man går mot. Då tar man typ yxan upp i ansiktet och typ försöker döda sig själv. Ja, och om man tar kniv då hugger man, i magen eller i typ halsen. Så det blir ett stort jack. Jag hör dig. Kommer det. Och där är det! Jag såg det! Jag får... Nej, jag skojar. Jag såg aldrig det. Jag ville bara att du skulle bli skiträdd. Ah! Ja! Efter!
Jävla, jag såg ditt namn, Jävlar vad rädd jag vart. Jag ser bara en kille med en yxa från ingenstans. Med kostym på. Ja. Alltså du är ju skitläskig också, jag blir ju också asrädd. Du hade ju clownspring på dig. Ja, jag upptar myten från av clownerna. Ja. Jag tror jag hörde dina fotsteg. Jäklar vad blek min gubbe var. Han får säkert gåshud av det här. Vänta. Jag ska gå ut i first person, så ska jag kolla, ska jag ta en liten mask på mig. Ja, men jag hittar dig först. Men när jag hittar dig, får jag klubba ner dig eller ska jag bara springa? Alltså, man kan ju klubba... jag vet inte vad du ska bara försöka mörda mig. Ja. Oh shit. Fan. Vad tog du vägen? Du stötte på mig. Hur lång tid har jag på mig när jag kan använda vapen förresten? Vad tog du vägen? Jag vet inte. Om en minut till kanske, jag vet inte. Ligger det så jag försvinner? Eller du kan använda... Eller, vet du, är det typ 3 minuter till om du kan använda vapen? Vad är det någonstans? Ah! Jag förföljer dig! Jag förföljde dig! Du kommer aldrig hitta mig igen. Följer du fortfarande efter mig? Kanske. Åh nej, återvändsgränd. Jag springer fatt med gubbe. Åh nej, det var inte återvändsgränd. Den här labyrinten du är såhär äkta. Ja. Det är inte såhär fake, det är det som är roligt. Har du någon varit i en labyrint i verkligheten? Jo, fast det är inte så högt, det är så att man typ till midjan. Ja, bara. Ja. All right. Det är för att det ska bara vara så här snyggt. Ja. Jag tror jag hörde dig. Jag hör dina fotspår. Jag drar. Jag tror att du är på andra sidan häcken. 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 Ja. Fettliska man liksom vänder som så när du precis där. Ja. Det skulle påminna mig lite om Slenderman. Ja. Faktiskt. Men såg du vilken mask jag hade på mig innan? Ja, det var en gris. Ja, gris, blodig gris. Och jag har redan smink på mig lite clown. Ja, clownis. Okej, nu ska jag hitta ett gömställe som du aldrig kommer hitta mig på. Alltså... Ah! Återvändsgränd! Jag är kompis! Nej! Shit, det är 50 sekunder tror du på att använda en vapen. Hej! Ja, hej då! Du får slå ner mig. Får jag? Okej. Okay. Ja. Hur ska vi... Var är det någonstans då? Nej, jag tappar bort dig. Eller du tappar bort mig. Fast du får inte slå ner mig med någonting. Alltså bara händerna. Alltså kolla bak, jag är bakom dig. Okej, jag ska gömma mig nu. Du kommer aldrig hitta mig här. Okej, 20 sekunder till du får använda vapen. Okej. Jag kan lika alltså en pistol. Det är en vanlig pistol. Nej, bara. Jag tänker ta fram shotgun. Får jag ta den personen som jag har högst damage på? Oj, utanför. Får jag ta den här? Okej. Vänta. Nej. Yeah. Fuck. Det finns bara en sak kvar att göra. Goodbye. Så loppa, då var jag tänkt allt för den här videon. Och jag hoppas att tyckte den var bra. Ja, men glöm inte att likea, prenumerera. Så ses vi i nästa video och hej då. Visa dig vacker utsikt, eller? Hej då. Hej då. Hej då, gott folk!